Ja, god morgon. Det är måndag den 18 november 2019 och jag håller på, ja, kaffe såklart. Nej, men jag menar, jag håller på och försöker trä. Finns det något mer irriterande än att försöka trä en nål genom ett nåls... nej, sytråd genom en nåls öga. Nu tappar jag nålen. Ah, skit. Vänta. Ja, nej, men det är så här nämligen. Jag håller på och lär mig bokbinda på det mest krångliga. Givetvis hittar jag bara den mest krångliga tutorialen som tar längst tid. Så det är ett blad i taget. Usch, fy fasen. Ja, men i alla fall. Ett nytt försök att trä det förbaskade sytråden genom nålsögat här. Ett försök. Nej. Ah, här är tålamodsprövande deluxe. Hur tusan ser man? Sånt här blir man ju hypernervös på, speciellt när man har diagnos. Som jag. Nej, gick inte igenom. Jaha, så klyver sig. Ett ögonblick här. Jaha. Jag har vässat min sax här. För att klippa. Det är ju vissa lifehacks. Klippa i foliepapper och sånt här till exempel. På en flaskhals. Eller glas och sådär. Eller på ett gem faktiskt, som ni ser. Det är bara att kolla på YouTube om inte ni tror på mig. Men i alla fall, jag testade den här folien på min pappersgiljotin. Och klippte. Fy fasen vad bra det vart. Vart ju riktigt vasst och bra. I alla fall. Ja. Har vi ett nytt försök. Jag har klippt med den slipade saxen. Ja, men in med dig då. Förbaskade. Äntligen. Jag måste ta också kolla upp lifehacks. Hur fasen man trär bäst alltså en tråd genom en nålsöga. Om det är någon som har tips så skriv gärna under så vore jag glad. För sånt blir jag tokig på. Jag förstår, man kan inte ha större hål där, för då blir det ju... Det går ju inte. Då förstör man, ja, textilien eller... nu är jag morgontrött och yr. Eller nu är det pappret som jag ska trä igenom. Om ni ser att... Ska jag ta och sy? Ja, okej. Okay. Ja, detta var egentligen allt. Nu har jag trätt nålen genom... nej, jag har trätt tråden genom nålens öga. Nu ser jag morgonyr. Ja, Hans Myrit, ja, men just nu känner jag mig som Hans Yr. Ja. Jag ville bjuda på en ärlig video, hur jag är ocensurerad och perfekt. Ja, god fortsätt, ha en fortsatt trevlig måndag på er alla. Jajamensan, eller när ni nu ser detta i framtiden eller om ni inte ser det. Så ha en bra i alla fall. Ja, hej.